jag är inne i ett rum här. Fan, nu kommer Munk så dör vi. Tack Munk, tack. Skyller allt på dig. Andra världskriget. Fan, du står min idé. Först du kom. Jag var tvungen att säga dörren, va? Skydda mig! Ja, vad fan! Ah, underbart! Vrider förväg, larmar bilen, sen stänger dörren på oss. Det är verkligen, ja, Munk, allt är ditt fel. Ja, det brukar. Skit i mig nu. Ja, bra. Ja, det här var jättebra! Absolut! Ja, sant! Det krävs ett proffs för det, alltså! Kämpa inte! Jag är en nörd. Man är ingen riktig nörd, för det är för att man kan runka till coach. Runka till coach? Det är ingenting. Herregud. Jag runkar till spitter. Eller... Fan, spitter! Fan, förstår du vad spelar det för den, eller? Två då. Det är hela hängt ut, det är till backen alltså. Bara drar rutsätt runt, vet du, det är Mia på att knulla på som fan. Kelva. Den av oss. Jag ska inte peka fingret. Nu ska jag ta det jävligt fast. Ja, den gång kvinnan PMS. Jag talar om för att jag kör den utan kondom. Kör din kuk i röv och sa att det här gifter ingen din mamma. Ja men, gamle svarten. Nej. Varsågod. Tack. Thank you. Världens bästa kompis, Kelva. Klart. Jag tänker på Karla som ser ut som Sven McKayen. Vad fan är det heter? Gugla. Med Fjorex. Lätt. Är det Karla som bor hemma hos sin far? Jag tror jag har alla Fjorex-låtar som någonsin gjorts på datan. Samma här. Och alla Dream Evil-låtar. Ja, jag har aldrig riktigt gillat dem lika mycket. Nej, Purik var ju såklart bättre, men Purik var en klass för sig liksom. Men också har jag ju klassiken, alltså orden till alla såna här snusklåtar. Bordellmammas visor. Jaha, du menar det? Bordellmammas visor från 68. Jo, det är fan, det är kult. Jag har aldrig hört det! Hur fan, du ligger efter! En av de mest kända låtarna är Negerjul. Japp! Ja, vi är på den man ska börja. Okej, så vi kör alltså på Negerjul, eller?
Ni kan låta dem bara köra. Mutta spricka, mängar tillbaka. Bums. Johan stannar längst i buken. Sprutar våldsamt i julususen. Stadigt hand om rumpade taget. Stack in halva, sover ett laget. Åh, vad Britta skrek som livet. Johan stannar, ej det är givet. Han fick jättekuken sin. Ut och in, in och ut. Och i Djurgårds natten hörde Finskans vilda tjut. Har du ignorerat mig än? Nej, jag har bara nekat till det. Bra. Skit samma. Coach, fan vad bra. Det är väl kul att joina ett game när vi blir våldtagen med en lock. Det gillar vi. Alltså, det här är inget roligt längre. Hey, Hunter! Släpp upp den då istället för att fortsätta massakera. Det är jävla... Det är inget roligt längre, men jag vill massakera dem lite till. Ja. Det är det som är kul. Massa attacker. Låter de hila eller? Ja, låt dem hila också. Ja, vi väntar på dem. Gör dem massivt istället. Vill ju helst att de ska komma till den här hården i slutet. Ja, det är kattigt. Han behöver en charge till. Hallå! Hallå! Nej, ska det där? Stop shooting me! Monk, varför är du bort från min franskisser? Hä? Varför är du bort från min franskisser? För du är extremt rik. För att du är rik. Backa. Yeah. Whoops. Bomb. Det var lite kul. Ja, det var fan andra filen för något.
Vi har två medkits här. Jag tar den ena. Tack så mycket. Ja, jävla skit när de slår en bak alltså.